Nyförvärvet Mattias Concha och sin första träning för Malmö FF. Jo, det var kul. Det märktes att jag inte har tränat på ett tag. Men ja, det kan bara bli bättre. Känns lite överallt, men helt okej faktiskt. Efter det att ni har gått ut, explodera ut med bröstet åt honom så ni ser bollen hela tiden. Vänta på ögonkontakten och sen sticker ni iväg. Nej, jag har fått ett bra intryck av Rickard. Han är noggrann, han sprider en viss energi runt kring sig som gör att ja, spelarna mår bra helt enkelt. Det är vad jag uppfattat hittills, så att det är positivt. Stämningen är ju, ja, mår laget bra så presterar man bra. Det är ju enkel ekvation, så att ja, man får ju göra det bästa för att laget ska trivas och ha bra harmoni. Varför blev du just Malmö FF? Nej, men det kändes rätt. Kändes absolut rätt att komma hem där jag började. Och, det för min personliga situation också är väldigt skönt. Haft lite turbulent tid sista åren, men som sagt, ska bli skönt att komma hem och landa här och koncentrera mig på fotboll och speciellt ha glädje igen som har saknats lite i sista åren. Då. Det är gott snack, det är vår. Nej, det är vår. Mycket bra. Oj, så.